omöjligt. Vi kommer inte kunna välja mellan alla de här. Ja, men kan vi inte bara använda spegeln? Sluta prata om spegeln, det händer inte. Du kommer ihåg vad som hände förra gången. Spegeln, spegeln. Är det du? Nej. Nej hörni, jag pallar inte det här alltså. Spegel, spegel på väggen där, säg vilka nästa slags är.